För många är det här 80-talet. Då var den störst. Alla läste den. Musik, film och tv. Men ändå så mycket mer än de unika bilderna och reportagen. Kanske minns du planscherna, bildtexterna och stjärnorna. Det är inte bara en tidning. Det är ett dokument över ett årtionde då varenda tonåring absorberade varje bokstav och varje bild svältfödda på populärkultur. Sidorna blev ett fönster mot en annan värld, långt ifrån nyponbuskar, flårtanter och vuxna som inte fattade någonting. Det här är historien om Sveriges största poptidning, om hur den blev till och tiden då den gavs ut, när allt som fanns var okej. I efterhand ser 80-talet ut så här. Precis så här. Man har kul. Allt är lätt och luftigt. Enklare på något vis. Men bara några år tidigare, när 70-talet övergick till 80-tal, var det grått. En tid som känns betydligt mer avlägsen. Att sola solarium är en hälsokur. Hemma och i skolan tvingas man läsa kamratposten. Och mopederna är kvalitetstillverkade i Tyskland. I den här grå vardagen sitter den unge brevbäraren Jörgen Holmstedt och gör den egna fanclub-tidningen Thin Lizzy News. I pojkrummet hamrar han på sin skrivmaskin och drömmer om att bli musikjournalist. Och få skriva om sina idoler på riktigt. Svensk popjournalistik på 70-talet, det var en förolämpning mot mig och mina kompisars musiksmak. För vi gillade Sweet, Slade, Kiss, Thin Lizzy, Status Quo, Nazareth, UFO, Deep Purple och så vidare. Grupper som alltid blev sågade längst fotknölarna. Men det fanns en man som hade förstått någonting, och det var Hans Hattvig på affischtidningen Poster. I den tidningen fick man alla sina idoler som man självklart tapetiserade pojkrummet med. Och det var en dröm att någon gång få jobba för honom. Poster was a unique magazine because of the fact that it was basically posters. And that was something that every kid wanted to put on their walls. And if you remember at the time, Sweden did not have a lot of rock TV. In fact, it didn't have a lot of rock radio either. So the only real connection a lot of the kids had with knew who the new rock bands were and who was coming up and, you know, who just to stay in touch with their own bands was the magazine, was Poster magazine. Enorma, färggranna och många gånger speciella affischer. 70-talssuccén Poster med sitt stora format och sin fina papperskvalitet var tidningsmakaren Hans Hattvigs verk. Hans G. Hattvig, den tyska dynamon. Han kom till Stockholm 1967 efter att ha sett filmen Änglar finns de med Kristina Schollin. Han hade fascinerats av de vackra svenskarna och det vackra svenska landskapen. Han ville bo i Sverige. Så han åkte hit och gick genast in på det stora tidningshuset Åhlén & Åkerlund. För han hade ju tänkt sig en karriär inom tidningsbranschen. Och personaldirektören där sa, jag visst, här får du jobb. I grovdisken. I personalrestaurangen. Standing on the corner. Men den målmedvetne tysken låter inte kastruller och grytor stoppa honom från drömmen om att bli tidningsmakare. Han byter storköket mot Håsson förlag. Förlaget ger ut porrtidningar i fickformat. Där lär Hans sig hur man gör en layout som fångar ögat. Sen går det snabbt. Från 60-talets porr via idoltidningen Tiffany till den framgångsrika Poster 10 år senare.
En dag tittar förläggarsönerna Mats och Bo Lindström inne på posterredaktionen, som i princip består av Hans och hans fru Marie-Louise. Bröderna bestämmer sig genast för att köpa tidningen. Av någon outgrundlig anledning börjar upplagesiffrorna dala och Poster läggs ner. Men det ska inte dröja länge förrän de är på fötter igen. Snart kommer Mats Lindström och Hans Hattvig göra en osannolik resa. Tillsammans kommer de att bli några av landets mest framgångsrika tidningsmakare någonsin. Ja, Poster gick sämre och sämre och vi till slut fick ingen lönsamhet. Och Hans tyckte nog att det var en jobbig tid. Men då hittade han på nya idéer och det har Hans gjort flera gånger. Och då kom den lilla tidningen. Den skulle vara liten därför att då måste man ställa den längst fram vid kassan. Och marknadsföringen bestod i att vara så spektakulär på omslaget som möjligt. Så Hans vräkte på med så mycket sex, drugs and rock and roll som det någonsin var möjligt. För att göra sig hörd, för att göra sig sedd. Och när vi fick se tidningen tryckt så hade vi hjärtat i halsgropen, men vi gav ut den. Och det blev ett ramaskri. Den lilla porrtidningsformaterade ungdomstidningen tas inte emot med öppna armar av etablissemang och media. Den landar rakt i svallvågorna efter 70-talets proggideal, där det kommersiella betraktas som så pass fult att Melodifestivalen bara några år tidigare fått ställas in. Frilansjournalisten Anders Tengner var med redan från början. Det var nakenbilder på Amanda Lear och tuttar. Och det var Gene Simmons snaskiga sexorgier och sådana saker som fyllde den här tidningen. Som inte innehöll så mycket text, för det fanns inte så mycket plats i den. Men det vart ju ett ramaskri ifrån övrig media. Den skulle förbjudas. Det var, man betraktade det lite grann som tidningarnas avföring. Liksom, att det var ett avlopp i svensk media faktiskt. Vi sålde väl en 8-10 tusen utav den där första. Så kom tvåan. Och då lottade man väl ut någons trosor, var det. Och då sålde vi, dubblade nästan upplagan och ramaskrit blev ännu större. Och sen så kom trean och jag för mig att det var Elvis som låg i en genomskinlig liksäck. Där tog det liksom slut. Därför att då fick vi en bojkott mot Saxon och Lindström att man skulle... man skulle uppmana, Hem och skola skulle uppmana då svenska folket att inte köpa våra produkter. Och då var vi väl överens om att vi skulle göra ett uppehåll. Men tidningen sålde väl sista, vi sålde nästan slut, vi sålde 25 000 ex. Så att det var mycket som var rätt, men kanske lite för tidigt för den typen av material. Han säger som han är. Han, det rinner ju av honom som vatten på en gås. Han blir bara jättearg och slår ner i bordet. Och jävla skit, nu ska jag ta striden, ja! Så att, jag tror till och med att han uppskattade och uppmuntrade att det skulle bli ett ramaskri runt det. Vi startar med en riktig skandal. Då etablerar vi oss. Efter att vi hade fått göra ett uppehåll med Lilla Okej åkte vi till Frankfurt, till bok- och tidningsmässan för att få nya idéer. Och bakom en monter så dök Hans ner och jag var med och såg det här. För då hade han sett Bravo, en tysk framgångstidning. Och så började han rita om Okej i det formatet. She's a model and she's looking good. Det är nu allt faller på plats. Idolerna, bilderna, skandalerna. Där, bakom en monter i Frankfurt, föds tidningen som kommer att påverka en hel generation svenskar. Idag kommer tidningen Okej. En slags hänt i veckan för 14-åringar. Och från samma förlag, Saxon och Lindström. Kändisjournalistik. Måste det vara sånt nu för tiden? Ja, vi tror det.
Den här tidningen är i alla fall en exponent för de idéerna. Vad är det som inte får plats i Okej då? Det är allting som ligger utanför den här lilla programförklaringen. Det säger musik, tv, film och folk. Du har då mode, all annan typ av information till lite äldre tonåringar. Konsumtionsvanor, heminredning och sådana saker. Och politik? Politik. Det får inte plats alltså? Det får inte plats, nej. Är det en bra tidning? Bra ur filosofisk mening. Det är nästan omöjligt att diskutera vad som är bra egentligen. ...1981 dyker nya Okej upp i butikerna. Chockrubrikerna är nedtonade. Det skrivs om musik, de senaste filmerna och aktuella tv-serier. Bilderna är läckra och färgstarka, reportagen spektakulära. De beskriver en värld som ingen av läsarna upplevt. Innehållet är allt annat än den vardag som svenska tonåringar går omkring i. Det är lyxigt och påkostat, långt från minestronesoppa och husvagnssemestrar. Tidningen säljer nu allt mer. Läsarna börjar till och med engagera sig via insändarsidorna. Snart läser alla i målgruppen tidningen. Försäljningssiffrorna ökar för varje nummer och förlaget jublar. Artister och skivbolag inser snabbt att Okej är den ultimata platsen för att marknadsföra sin senaste LP. I don't think we would get much airplay in Sweden. You know, I mean, I can see how the Bee Gees would get airplay and ABBA would get airplay and all the sort of very safe bands would get airplay. But you weren't hearing Hanoi Rocks. You weren't hearing Alice Cooper. You weren't hearing probably Aerosmith. You weren't, you know, Guns N' Roses. You know, bands that were basically hard rock bands were still not being played. So in order for us to even be known here, it was all dependent on the magazine. And we knew that very well. And so when we would come here, we always knew there was going to be a full day of photos. ...1984 är Okejs år. Allt går förlagets väg. Hans Hattvig och Mats Lindström har lyckats. Tre bröder i Gyllene skor har också ett utmärkt år. De vinner Melodifestivalen och ser sig snart själva i tryck. När vi först fick se oss själva i de här tidningarna och slår upp det här, så var det ju en fantastisk känsla av förvåning nästan, att man satt bredvid stora världsartister som Michael Jackson och helt plötsligt så här, vi herrejs, va? Vad är detta? Det måste vara fel. Så att, och stolt naturligtvis också på sätt och vis, men mycket förvåning och kändes lite overkligt. Och sen så var vi inte så jättenöjda med bilderna heller, oftast för att vi tyckte att vi kanske var lite slarviga vad det gäller att sminka oss och fixa oss i ordning, för vi brydde oss inte så mycket om det. Lyftar och dunder, magiska under. Plötsligt en dag har det hänt, och vilken tur. Bröderna Herrey får representera de blågula färgerna i Eurovision Song Contest i Luxemburg. Hans och redaktionen chansar och producerar i raketfart ett specialnummer om bröderna Herrey. Tidningen låg färdig med några öppna sidor inför den stora schlagerfinalen. Och så vann de. Och vi kunde då med det materialet 10 dagar senare komma ut med 120 000 exemplar i svensk handel. Och sålde soprent. På den tiden tjänade vi 1 miljon, vilket var en fantastisk framgång. Tack Hans, det var genialt. Men framgångarna tar inte slut med ett specialnummer. Senare samma år slår den vanliga utgåvan av Okej alla tidigare försäljningsrekord. Även där med en Herrey-broder på omslaget. Ja, att vi bröder hade turen att få hamna på det mest sålda exemplaret av Okej är ju naturligtvis jättekul.
Det enda problemet var att det är väl de bilder vi minst nöjda med någonsin som Okej tog. Vi hade varit inne i studion repeterat i 3 veckor för nya showen. De kommer och hämtar oss och sliter ut oss, eller sliter ut, men de hämtar oss. Och vi kommer i studion och de har hämtat några kläder, några nätbrynjer, några poppiga saker. Och vi bara, ja, men Okej då, vi gör det på en gång. Vi bara, de har någon gul bakgrund och vi ser ut som vi inte har sett solen på 3 år. Och ingen smink och ingenting. Fruktansvärt fula bilder. Och dessa är de mest sålda bilderna i Okejs historia. Nummer 15, 1984, säljer 156 000 exemplar. Nu står världsartisterna i kö under sina turnébesök för att få vara med i tidningen. På Råsunda, sommaren samma år, ska en legendarisk konsert äga rum. Monsters of Rock. Tala om tryck. På rockgalen blir det också rent bokstavligt ett hårt tryck. Allt för hårt. Ett 10-tal fick föras till sjukhus. Ungefär 75 kunde tas om hand på platsen. Och totalt fick några 100 hjälpas bort och ut. Nu ikväll är det förmodligen ännu fler. Var det åtskilliga decibel under första bandet så minskade det inte precis när det var dags för huvudattraktionen, amerikanska Van Halen. En kassett med Van Halen är det hetaste man kan ha i en freestyle. Den karismatiske sångaren David Lee Roth vill träffa Okej för att marknadsföra bandets nya LP. Den svenska synden passar Diamond Daves image perfekt. Så att vi åkte ut dit, vi träffades och han gick väl och bytte om och så kom han ner och bredde ut sig på stranden. Och först så tror inte jag att folk fattade vem man var. Och speciellt inte de här barbröstade tjejerna. Jag tror inte de förstod riktigt vad det handlade om. För där satt jag med block och penna fullt påklädd och så låg det en halvnaken snubbe bredvid mig. Så här. Men jag tror att sen när fotografen dök upp, för han kom senare, han kom någon timme senare. Då tror jag att de fattade och då hade de krypit närmare också. Så att då fick David de här bara brösten bakom sig precis som han ville ha. För mig så var det ju som en vanlig dag på jobbet. Det spelar ju ingen roll vem jag intervjuar. Men det har blivit väldigt stort efteråt med honom och badstranden och alla undrar varför och hur. Men det var Okej på den tiden. Vi fick liksom göra roliga saker. För alla ville synas. Trots att alla tonåringar läser Okej och att varenda artist bönar om att få vara med i tidningen tystnar inte kritiken. Den svenska musikjournalistkåren är noga med att ta musik på allvar. Något som inte alltid rimmar med bildtexterna och fotosessionerna i Okej. Måns Ivarsson, mångårig skribent på Expressen, ger tidningen öknamnet och nej i flera av. Ja, för mig var ju Okej en ganska enkel idoltidning, det vill säga som i första hand sålde på sina bilder. Så uppfattade jag det, jag minns ju själv min önskan. Som sen han var 8 och det handlade mest om att få snygga bilder att sätta på väggen i pojkrummet. Va? Jag uppfattade Okej i första hand som en bildtidning, att det var det som drog i första hand. Va? Några djupare reportage har väl aldrig läst det. Jag ska inte påstå att jag läste varje nummer från början till slut, långt därifrån, ska jag säga. Man skrattar ju lite av tidningen. Det är just, det var inte tidning för mig och mina jämnåriga, inte alls. I en undersökning 1984 uppger 500 000 ungdomar att de läser tidningen, vilket innebär samtliga i målgruppen. Helt unika siffror inom svensk förlagshistoria. Hur länge ska Hans Hattvig, Mats Lindström och Okej-redaktionen få vara ensamma om sitt framgångskoncept? Crew.
1984 blev Okej en fantastisk succé. Och på Bröderna Lindströms förlag så förstod de ju att snart kommer konkurrenterna med liknande tidningar. En av Hans Hattvigs påläggskalvar var Anders Tengner, som hade börjat få göra lite tv. I kväll ska vi ta upp ett brännande hett och aktuellt ämne, nämligen det om hårdrock och satanism. Sedan Ozzy Osbourne lämnat Black Sabbath har hans solokarriär pekat spikrakt uppåt. Det var ju fantastiskt. Hans älskade tv. Så Hans ville ju ge Anders Tengner ett större utrymme i tidningen. Då kom sveket. ...1984 så var jag fortfarande frilansare på Okej, men fick ett erbjudande från några gemensamma kompisar att vi kunde starta en helt egen poptidning, faktiskt en konkurrent till Okej. Och jag tog den chansen, så vi startade tidningen Rocket då i slutet på 84. Hans Hattvig var tokig av ilska när han fick veta det. Det var väl en manöver som Hans Hattvig inte såg med blida ögon på, för han tyckte jag var en liten förrädare. Jag ska krossa den där illojale Anders Tengners tidning. För han ska få se. Vänta bara, sa Hans. Och fullkomligt vräkte in mer material i tidningen. Nästa nummer av Okej var extra tjockt och med 6 affischer istället för 4. Det är flera magasin än Rocket som försöker sno åt sig en del av kakan. De främsta konkurrenterna heter Frida, Trax och Bild. Även i Norge, där varje nummer av Okej säljer 10 000 exemplar, dyker upp snarlika rivaler som Logo och Topp. Det går så långt att bröderna Lindströms förlag till och med startar en konkurrent själva, Poppis, för att fånga upp de ungdomar som eventuellt väljer bort deras flaggskepp. Men ingen av uppstickarna kommer ens i närheten av att slå Hans Hattvig och hans Okej på fingrarna. Det är Hans sinne för bilder och dess komposition i tidningen som utgör framgångens fundament. Hans Hattvigs tidningsfilosofi är att ge mycket för pengarna. Han gillar inte att vara arty-farty, det vill säga att göra konstnärligt vackra tidningar med mycket tomma ytor och sånt där. Absolut inte. Packa ihop alltihopa så att det blir så mycket action på varje uppslag som möjligt. Fler bilder, fler bildtexter, mer färg, allting på ett och samma uppslag. Men aldrig en enda stor röra eller så. Allting var väldigt balanserat och uttänkt. Bilden är viktiga, fotografen är viktiga och grundidén med bilden är det viktiga. Texten, det är någonting som fyller ut mellan bilderna. Så att det var så journalistiken gick lite till. Att man skrev det viktigaste från början och sen så blev det mer oviktigt ju längre texten var. Och sen så klistrades det in och så klipptes texten där utrymmet tog slut för bildernas skull. Hans var framförallt en envåldshärskare. Han bestämde. Okejs bildtexter är ett speciellt kapitel för sig. Inte bara hur de såg ut. Det var alltså röd text på signalgula plattor. Och de låg överallt i bilderna. Inte bara en, utan det kunde vara 2 eller 3, 4 bildtexter till en stor bild. Och det innebar att om det var 14 bilder på ett uppslag, så var det upp till 20 bildtexter som skulle skrivas. Och det var jag som blev satt på detta, för det var ingen annan som ville göra det. Och jag förstod ju att det måste ju göras, så jag gjorde det. Men det var inte lätt. Jag kunde få ett uppslag med 14 livebilder på Bruce Springsteen. Och så skulle jag skriva minst 14 bildtexter alltså. Och det blev inte alltid bra. För att det var oerhört tärande, det var jobbigt. Men bildtexterna var viktiga, för det var de som alla läste i första hand. Och saknades den bildtext, då blev läsarna riktigt irriterade. Det skulle stå något i hörnet. Det var bara så det skulle vara. De artister som gjorde sig bäst i tidningen Okej,
Det var ju de som var mest bildmässiga. Och det var ofta hårdrockarna. Motley Crue som lekte med pentagram. Det var Venom som stod på en hög av dödskallar. Det var Dee Snider i Twisted Sister med ett stort köttben i munnen. Och Hem- och skolaföreningen fick för sig att detta var skadligt för svenska ungdomar. Och krävde att vi skulle ta bort de hårdrockgrupperna ur tidningen. Annars skulle de uppmana till en bojkott av tidningen bland sina medlemmar. Hans Hattvig, vår chefredaktör, publicerade en artikel där han skrev att vi vägrar att vika ner oss. Censur är ingenting för oss. Vi tänker fortsätta att skriva om de här grupperna därför att de gillas av svenska ungdomar. Och det hela eskalerade till en fullskalig mediaskandal. Gud som haver barnen kär, se till mig som 13 är och som varit på rockkonsert. Fula gubbar på en scen, rått kött käkar dem och ben. Vid den här tiden drar debattprogram i någon av landets två tv-kanaler miljonpublik. Man följer givetvis journalistikens grundregel om opartiskhet och man låter inte personliga agendor färga innehållet. Både Okej och konkurrenten Rocket är tidiga med att skriva om ett litet obskyrt band från USA. Men det är först när Sveriges Televisions Barnjournalen uppmärksammar gruppen som debatten tar fart på allvar. Wasp piskar upp stämningen. Sångaren skriker och svär åt publiken. Publiken verkar mycket upphetsad och sjunger med i de råa texterna och sträcker upp armarna och gör djävulstecken. Allt kulminerar när programledaren Sivert Öholm bestämmer sig för att ge sig på hårdrocken i allmänhet och bandet Wasp i synnerhet. Hans Hattvig fick en uppringning från TV Göteborg som ville att han skulle komma ner och sitta i Heta stolen i Svar direkt och stå till svars för Wasp. Men han tackade nej. Han ville inte alls åka ner. Han ville inte figurera i media. Så då gick frågan vidare till mig på Rocket och vi satt på en ny tidning som var nystartad. Vi tyckte förstås att det var jättebra reklamfönster att få synas i TV. Jag var 23 år och hade aldrig gjort direkt sen TV förut så jag var skitnervös när jag satt i stolen där. Idag är det ett ögonblick som tillhör svensk TV-historia. Då anar Anders ingenting förrän han ser studion fyllas med bland annat pensionärer och barn. Ett tema som även går igen i programmets enkäter. Jag tycker att det är långt ifrån både rim och reson och hör inte hemma i något sammanhang. Sandra, du är 9 år gammal. Vad tyckte du om det du såg här i TV? Dåligt. Hårdrock, ja, det är den typ av rock som vi har läst rätt mycket om i tidningarna. Bland annat det amerikanska bandet Wasp. We are Satan's people. Vi är Satans folk. Kedjor, konstiga sätt att klä sig, sågklingor i skrevet. Man sysslar med alla möjliga saker på scen. Jag frågar mig, vad är nästa steg alltså? Du har ju också ett ansvar som journalist. Vad är det för ideal som du vill påverka de här ungdomarna till? De blir påverkade av din tidning. Blackie Lawless heter en av dem. Han är alldeles utsläppt ifrån fängelse i New York kan vi säga. Där du skriver att gruppen som genom blod, tarm och allsköns sörja gjort sig kända stort sett över en natt. Och att det är nästa jättepryl. Det är ett löfte skriver du. Du lovar att detta ja, de är nästa jättepryl. De kommer bli stora tack vare sin image, ja. Vad sa du? Ja, tack vare sin image kommer de att bli stora. Att sen imagen är tvivlaktig i en sak. Vi är ingen moraliserande ting. Det är ni som skapar imagen med er tidning, bland annat. Men jag måste i efterhand ändå tänka så här. Hur kunde SVT, som ändå var Sveriges Television, vara så fruktansvärt onyanserade? Det var ju en inkvisition jag råkade ut för. Men moralpanik och kritik stoppar varken förlaget, redaktionen eller det uthängda bandet. Vuxenvärldens fördömanden snarare lockar än skrämmer tidningens läsare. Men nu, 1984, när Hans Hattvig står på toppen av sin karriär, en tid då allt är möjligt, vill han gå vidare. På sin semester några år tidigare förverkligar han drömmen om att göra en långfilm. Ah!
Hans säger upp sig från förlaget för att återigen sätta sig i regissörsstolen. Den här gången ska det bli en science fiction-film. Gröna gubbar från Yr. Jaså, du gillar dem? Luftgitarr spelar också, det är inte dåligt. No sleep till! När Hans är borta står Okej-redaktionen utan tydligt ledarskap. Det dröjer inte länge förrän disciplinen rämnar och upplagan sjunker. Han slutade och ersattes av en annan chefredaktör. Och det ledde till, åtminstone vi som betraktade det här utifrån, att Okej hamnade i en kreativ svacka kan vi säga, och en mer partystämning. Det lät, åtminstone på skvallret som gick, att det festades mer än det skapades tidning där. Och pengarna flöt utan like, tidningen blödde ekonomiskt. Fokuset att göra världens bästa poptidning, det försvann. Och mitt i allt detta så lades konkurrenttidningen Rocket ned med Anders Tengner. Och det första Hans Hattvig gjorde då var att ringa till den dåvarande Okej-chefredaktören och säga att Anders ska inte få jobb på Okej igen. För att Anders är illojal och kan absolut inte värd en ny chans. Och sen lade chefredaktören ner luren, tänkte efter, vem är det som bestämmer nu? Är det Hans eller är det jag? Det är jag. Och sen så ringde han Anders Tengners nummer och sa, vill du ha jobb här på Okej nu Anders, nu när inte Rocket finns längre? Trots att Anders Tengner kommer tillbaka så funkar det ändå inte. Det går sämre och sämre. Framgångssagan håller på att ta slut. Då finns det bara en sak kvar att göra. Det är nu Mats Lindström ber tidningsgeniet att komma tillbaka till förlaget. Hans Hattvig styr kosan mot Stockholm. Tidningen ska bli som förr. Okej ska styras upp med hjälp av hårda nypor och bar hud. När jag kom tillbaka till Okej så såg det ju för jävligt ut i tidningen. Jag menar, här har man det bästa exempel, gräsliga färger, för mycket svartvit. Här har man en fyrfärgsmöjlighet, men man jobbar med svart ändå. Här har man ingen koll när man har lämnat ifrån sig tidningen, en ingress utan text. Man staplar på svartvit uppslag på det här viset som man gjorde på gamla Gutenbergs tid. Det gick ju inte, så kunde man inte ha det. För att här återspeglades ju hur tidningsredaktionen var. Den hade blivit förslappad, det fanns ingen styrning, det fanns ingen intresse att göra en jättebra tidning, utan man gjorde den lite pliktskyldigt och så blev det så här. Jag menar, jag författade inte att mina medarbetare godkände det. De visste ju att jag skulle aldrig godkänna sådana svartvit uppslag. Aldrig i helvete skulle jag godkänna det. Men ingen sa någonting. Anders Tengner, som hade varit otrogen och ville vara den stora chefredaktören någon annanstans, som jag tog till nåde till, han kunde ju sagt någonting, men jag har inte hört någonting om detta. Utan det fortsatte i den här stilen, nummer efter nummer. Och det är klart att tidningen gick åt helvete. Jag menar, den sjönk ju 60 000 exemplar medan jag var borta. Och det var lite spänt i början. Hans var ju lite sur på mig för att jag hade lämnat dem i sticket ett tag där. Men då hade jag ju faktiskt kommit tillbaka på en tidning som han själv inte var chefredaktör på längre. Och vi kände ju varandra sedan gammalt. Så vi hade ett snack och han förstod ju mycket väl att jag inte hade gjort det för att vara illojal mot Okej, utan faktiskt för att vara lojal mot mig själv. Jag hade tagit en chans som han själv hade gjort ifall han hade fått den när han var ung liksom. Hans första åtgärd blir att göra sig av med överflödig personal. Sedan går han igenom aktuellt bildmaterial. Blicken fastnar vid en storbystad engelsk popprinsessa. Han väljer att placera henne på omslaget till sitt comebacknummer. Ja, när jag kom tillbaka till Okej så gällde det ju att rädda tidningen.
Och för att rädda en tidning så måste man naturligtvis ha någonting som är inne eller som är på gång eller som är het. Sex säljer alltid. Men nu var det så att det här inte är ett självändamål utan hon hade ju en fantastisk hit också. Så kombination nakenhet, hit var perfekt för att rädda tidningen. Hans hade gjort det igen. Han hade träffat fullständigt rätt och upplagan hade ökat med 30-40%. Och då skrev jag en lapp till Hans där det stod att du är bäst. Yeah, you can see all the fans there. Amazing. Yeah. And this is the hole in my jeans. These are the jeans I wore on the Touch Me video. This was my mum's idea. I remember very, very well my first cover for OK magazine. I remember it. I remember having on a very small pair of denim shorts and a white T-shirt. And I couldn't believe the amount of copies that was sold. I was told by my record company that the magazine just went whoosh like that. And from that day on OK Magazine, every time I was in Sweden or they'd come to anywhere in Europe that I was performing to do articles on me. So, yeah, I was very happy about that. Amazing. And I remember opening it and going, oh, my God. They've gone to some photo agencies and bought some old glamour pictures of me. And I felt to myself, I don't want the Swedish people thinking I'm using my boobs and my body to sell my music, because that's certainly what I wasn't doing at the time. This was before and like this is now. This is Sam Fox now. Well, not right now, then, 1986. And this was, I know this is a sexy shot, but it's still rock chick. But having topless pictures in a kid's pop magazine is a bit weird to me, I've got to say. Because it doesn't say on the front, doesn't give a warning, you have to be a certain age to buy this. Probably why it sold so much, because they were all going in the shop going, oh, I've got to buy this copy. Woo! Well, if I helped a lot of young boys grow up, so be it. That's good. And you as well. Min plan var ju från första början att göra OK till en unisex-tidning som vänder sig till killar och tjejer. Och för att det är bara så man kan göra stora upplagor. Och mitt försök att vara lite utjämnande när det gäller material gick jag till mig så långt att folk kallar mig för bög bara för att jag använder mig av sexiga killar i tidningen. De förstår inte att jag vill balansera mina nakna brudar med lite nakna killar också. I jämlikhetens tecken. Och det tycker vi lyckades ganska bra med eftersom vi hade 50-50 i när det gäller läsare. Aldrig förr har ytan varit så viktig som under 80-talets andra hälft. Där tidningen tidigare fått kritik för demoralisering, våld och det nakna snasket hörs inga upprörda röster. Inga skallande rop från Hem och skola när Samantha Fox eller någon annan poserar lättklätt i en tidning för barn och ungdomar. Ingen reagerar heller på håriga bringor eller nakna skinkhalvor. Det farligaste som fanns i Sverige, det var antingen var det hårdrock eller också så var det videovåld. Moviebox var nästan en svordom på den tiden. Tuttar däremot var inga problem. Tuttar såg vi överallt. Svenskarna hade slängt BH redan på 60-talet. Och sen så slängde vi bikiniöverdelen på 70-talet. Och den sattes aldrig på igen. Så hela 80-talet var ju varenda badstrand full av soldyrkande tuttar som hoppade omkring överallt. Och de hoppade omkring lite på andra ställen också. Även i vanliga tidningsaffärer och i pressbyrån så stod ju Lektyr och Stopp och Fibaktuellt uppställda utan någon sån här censurkartong, utan det var tuttar direkt. Överallt var det tuttar. Tuttar i tv, tuttar på bio. Man klippte bort våldet men tuttarna fick vara kvar. Och tuttarna hamnade i OK också. Vi hade ju inga problem med att visa upp tuttarna på Samantha Fox till exempel. Hon gjorde ju till och med affischer på. Och Sabrinas tuttar dök upp då och då. Och sen hade vi lättklädda svenska tjejer som Britta Lén och Robin som gärna låg och ålade sig och såg sexiga ut. Men det här var lite tidsdokument. 80-talet var väldigt sexfixerat.
Det är dock inte så enkelt att naken hud automatiskt är en garant för succé. Han är känd som Dag Finn och sjunger i det framgångsrika popbandet Shaboom. En grådaskig vinterdag får sångaren besök av Okej för ett hemma hos reportage. Frontmannen ska precis göra sin morgontoalett när det ringer på dörren. Naivt eller inte, han låter fotografen hänga på. Att det resterande innehållet i schampoflaskan inte räcker till något skumtäcke bekymrar varken reportageteamet eller Dag Finn. Han märker aldrig vad det är som håller på att hända. Intresset från de kvinnliga fansen svalnar märkbart efter det att bilderna publicerats. Under konserterna visar den manliga delen av publiken sitt förakt genom att kasta snusdosor och flaskor mot scenen. Okejs genomslagskraft i Sverige är monumental. Och den oskyldiga fotosessionen i Dag Finns badrum blir Shabooms fall. Rakt motsatt effekt får bilderna på två systrar som 1987 snabbt blir läsarnas nya favoriter. Den här tävlingen då i Okej som vi vann, det var då flera artister som då läsarna fick rösta fram vilka de ville se eller vem de ville se åka på den här semestertrippen till Miami och Bahamas. Och det blev vi. Men det var väl liksom själva poängen att bli bjuden på den här resan då, att de skulle få den här fina bikinibilden på oss. Och det kunde väl bara hända på 80-talet. Ja. Och kombinerat då att vi började höras på listan och synas i tv med alla de här bilderna, så blev det ju en väldigt start, en bra start på karriären. Ja. Och sen kändes det som att vi passade så bra in i konceptet. Ja. Det var ju också det. Det var liksom folkparksglamour. Ja, klockrent koncept för Okej på något sätt. Så att, och det märkte vi ju sen då, i och med att det blev en hel del reportage. Att vara med i Okej för vår del var jätteviktigt för vår karriär, tror jag. Därför att i och med att den hade så stor spridning. Men också just att vi gick så bra ihop med tidningen. Så det blev ett givande och tagande. Mm. Eftersom vi hade då radat upp massor med hits på 80-talet, så behövde vi varandra. Liksom det blev... Man, ja, vi syntes där och hördes där. Och de gjorde reportage och vi bjöd på reportage. Och det var kanon, det var ett bra samarbete. Bilderna Okej producerade är en populärkulturell skatt. Idag kommer artisternas foton ofta i välregisserade paket från skivbolagen. Då var det en fotostudio på Folkungagatan i Stockholm som fick stå till tjänst. Där plåtades många av de klassiska bildserierna på dåtidens stora stjärnor av tidningens egna fotografer. Kul att se dig! Hallå där! Hej, det var länge sedan. Ja, för fan. Ska vi kolla lite? Efter dig. After you. Körligheten för ålder. Kommer ni ihåg när vi rullade ner motorcyklar, svanar, tjocka madamer? Köket här har vi suttit många gånger och tagit en fika med artisterna. Va? Den här skolan borde jag haft på den tiden. Eller hur? Hade du aldrig det? Nej. Tycker jag känner igen det. Du gör det. Det mesta fotograferingen skedde på plats, på hotell, i stadion. Ja, överhuvudtaget
På senare tid kom de till studio. Jag byggde ju upp mina egna studion ute på Isstadion till exempel. Ja, precis. Så jag satte upp bland 5 olika bakgrunder. En silver, en grön, en blå, en röd och en guld bakgrund. Och sen, eftersom jag bara hade 2 minuter på mig max, så ställde jag de här artisterna framför de här olika bakgrunderna. Och sen plåtade jag dem och sen drog jag ner de här olika bakgrunderna en efter en. Det handlar bara om minuter, de flesta. Man tyckte man hade gott om tid om man hade 5 minuter. Det var mycket kött. Jag minns man sån här, det var bara ohyggligt roligt och enkelt. Och ser fortfarande kul ut. Det jag kommer ihåg, det var faktiskt vi satt på en restaurang, en hotellrestaurang och väntade på dem. Och var, med tanke på hur hela deras approach och allting, så även luttrat så tyckte man att det här kan bli lite jobbigt. Och så kommer in så här, över 2 meters snubbar, 2 stycken, och ser helt livsfarliga ut. Och sen är de världens snällaste, självklart. Som alla hårdrockspersoner är. Mm. Jag menar, du sätter på ljus och börjar fotografera, så här, allting bara händer. Man behöver inte säga åt folk vad de ska göra. Sen jag vet inte, det är deras arbetarbakgrund, tror jag, att det är den som de har en slags ödmjukhet. Framförallt, jag tror det är med show. Ja. De har en show naturligt på scen. Så att det är självklart att bilderna måste spegla showerna. Jag satt upp ett set ut på Isstadion med Depeche Mode. Och sen gick de in och tittade på det, så skrattade de lite och gick därifrån. Vilket betyder att de ville inte ställa upp på det. Men jag skulle få plåta med vanlig handblixt ute bland de andra fotograferna. Då struntade jag i det och åkte hem istället. Jag tyckte bortkastad tid. De som inte var schyssta, de tog vi bort. Jag menar, det fanns en hel del artister som uppförde sig som idioter. Och jag menar, alla vet vilka artister det var. Och jag menar, de nobbade vi. De fick inte vara med, okej. Okay. I flera år. Jag menar, Gyllene Tider, Carola, jag menar, vadå? Jag menar, det var superstars. Men de fick hybris och vi kunde inte acceptera det. Och då sorterade vi bort dem från tidningen. Många av bilderna som publicerades i tidningen finns nu i ett arkiv. I pärmar, i långa rader, står de. Men även de tusentals foton på alla tänkbara artister som faktiskt aldrig kom i tryck. Mot slutet av 80-talet går tidningen en ny försäljningssvacka till mötes. Neonfärgerna kan inte lysa starkare. Axelvaddarna kan inte bli bredare. Och frisyrerna har blivit mättade av hårspray. Okej är på väg mot 90-talets helt nya ideal. Det som förr var så bildmässigt och som gjorde artisterna så tacksamma att ha med i en bildtidning tonas nu ner allt mer. Det färgglada 80-talet tog egentligen slut redan 88-89 någon gång, när gruppen Guns N' Roses slog igenom med en mycket skitigare framtoning. De var inte duggpermanentare i håret eller tillgullade. De hade tatueringar och de knarkade. Sen kom britpoppen på det, där man stod och tittade på sina skor istället för publiken. Och sen den deppiga grunchen på det. Och det där påverkade hela branschen. Ett talande exempel på detta är Joey Tempest, kungspuden himself från Europe. Som i början av 1989 i ett nummer OK, fortfarande är fluffig och fint permanentad. Men bara 7 nummer senare är OK. Då har han låtit permanentet växa ut och tuffa till sig i ett försök att marknadsanpassa sig till de här nya tuffare tiderna. Och
Därmed försvann ju allt det som var bildmässigt. Och det var ju det som var OK:s grundpelare. Och därmed var tidningens storhetsperiod över. När upplagan sviktar sjunker också intäkterna. Något måste göras, annars går OK under. Förlaget vill sänka kostnaderna. Hans vill trycka in ännu mer material i tidningen. Nu skär sig samarbetet mellan de en gång så framgångsrika kollegorna Hans Hattvig och Mats Lindström. Ja, det absolut tråkigaste som hände med OK, det var ju när Hans Hattvig sade upp sig 1989. Och den gången sade han upp sig slutgiltigt. Det blev ingen comeback. Och Hans var ju tidningens själ, ryggrad. Så när han försvann så undrade man, hur ska vi kunna göra den här tidningen utan Hans Hattvig? Det var ju som att försöka återförena Nirvana utan Kurt Cobain. Det var en omöjlig tanke. Och naturligtvis gick det inte. Tidningen försämrades och den blev aldrig sig själv igen. När Hans försvann, det var en stor sorg. Det sämsta minnet med OK. Och det är tyvärr också Hans. Därför att som den stora idéspruta han är och var, så är han också en väldigt egocentrisk människa och väldigt jobbig att ha att göra med. Han är oförutsägbar, så lite ont i magen hade man ständigt, för man visste inte riktigt vad som skulle hända. Och att föra ekonomiska resonemang med honom var i princip omöjligt. När jag hade gjort OK ett antal år, 3 eller 4 år, så tycker jag att det var dags att gå vidare. Och jag tyckte att det var dags att Bruna Lindström infriade sina löften till mig. Jag hade gjort många framgångsrika tidningar, allt från tidningen Tiffany, OK, Post och så vidare. Och jag hade en liten idé på en kuriosa tidning som skulle heta En ding ding värld. Och då gick jag till Mats Lindström och frågade, Mats, har du lust att satsa på den här tidningen? Men då fick jag nej. Och då blev jag faktiskt besviken, för att det var ju det som var skälet att jag kom tillbaks till OK, att jag skulle få göra fler tidningar. Och då insåg jag att min tid var över hos Bruna Lindström. Jag ville gå vidare, göra mina tidningar någon annanstans. Och En ding ding värld blev faktiskt en jättesuccé. Den sålde sammanlagt i över 200 000 exemplar i hela Norden. Så jag menar, sorry for you, Mats. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Den tyske immigranten Hans Hattvig kom till Sverige i slutet av 60-talet med 2 tomma händer och skapade några av de mest framgångsrika tidningarna vi haft i det här landet. 10 år efter det att Hans lämnar OK-redaktionen för sista gången kommer avståndet till magi i vardagen vara än kortare. Snart kommer hela världen explodera. Snart kommer allt det som OK hade att erbjuda finnas bara ett klick bort. OK för sen en tynande tillvaro i drygt 20 år. Den ändrar form, fokus och utseende många gånger längs vägen. Sista numret ges ut i december 2010. Sveriges en gång största poptidning är död. Något som uppmärksammas med bara någon enstaka notis. Det kommer hela tiden fram människor till mig som berättar hur viktig OK var under deras uppväxttid på 80-talet. Att det enda roliga som hände i
Byxelkrok eller Örkeljunga eller var de nu bodde. Det var en okej kom var 14 dag och gav dem det där fönstret till en magisk värld. Även stora svenska artister har berättat för mig att okej var den stora inspirationskällan. Och utan den så hade de inte gjort det de gör idag. Och det var kanske inte så konstigt. Därför att det var ju oerhört mediefattigt på den tiden. Vi hade inget internet. Vi hade bara två statliga tv-kanaler. Ingen rolig radio, inga andra bra tidningar. Allt som fanns var okej. I feel I'm falling apart from center. I've lost my guardian angel. I feel a glimpse of your heart losing right from the start. No return. And things will never be the same. Words of comfort, words that never criticize. Though I know you're simply laughing at me, I just can't stop and simply let it.